Dels så pratade jag faktiskt med honom flera gånger så sent som i somras kring där man höll på att göra filmen om Tidigare stad som kom nu i januari. Och det som slog mig då var hur han fortfarande tog hand om sin bror Ted. Att han hela tiden liksom ville slå ett slag för att vi måste vårda det ljusa minnet. Och att han var verkligen mån om det här och fortsatte att prata i de här väldigt vackra bilderna om sin bror, till och med långt efter hans död. Så det var väldigt fint. Sen är det ju såklart att texterna som först nu har fått något sorts erkännande. Jag tror att man i många år kanske såg dem som lite naiva på något sätt. Det här sol, vind och vatten och himlen är oskyldigt blå. Och först nu har man faktiskt insett hur bra de var och hur de liksom, ja, slog rot i oss på något sätt. Och Kenneth Gärdestad fick ju också mycket, vad ska man säga, hyllningar och uppmärksamhet ganska tätt in på hans död. Ja, det är nästan något underligt med det, för att alla de här erkännandena, jag menar, han var ju under så lång tid bara den här brodern till Ted som man då förknippade med den här låten. Det var som att man inte insåg att han också var en jättestor del av dem. Och sen, inte ens ett halvår före hans död, så kom ju de här erkännandena. Först fick han Evert Taube-priset i våras, tror jag det var, eller om det var lite senare, för sina texter. Och sen kom ju filmen som då också oväntat liksom mycket handlade om just Kenneth. Man trodde ju från början kanske att det skulle vara en film om Ted, men det handlar ju snarare om den här relationen mellan Ted och Kenneth, vilket också var ett liksom fantastiskt erkännande. Och sen nu, ja, det har inte ens gått en månad, så fick han till slut äntligen en Grammis, en hedersgrammis för hela sitt livsverk som vi såg här.